klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i dagens 12:e och sista lopp. Nummer 1, Tombow Moneymaker, behåller ledningen. Galopp för 2, Rasselås. Fram som tvåa nummer 7, Melby Dashing. Längre utifrån har vi också nummer 9, Angela Rich. Nummer 7, Melby Dashing till ledningen med 9, Angela Rich på utsidan. Vi har haft galopp även för 3, Queen Tull. Diskvalificerade hästar, nummer 2, Rasselås, André Eklund. Nummer 3, Queen Tull, Bo Falsig. Ledarskifte upp mot första 500, 9, Angela Rich leder halvarvet på 17,2. Ut igen för att ta över då nummer 7, Melby Dashing. Som tar över ledningen åter då när vi har 1500 meter kvar. Nu leder 7, Melby Dashing. Först i andra spår 4, Time to Say. Rygg på ledare 9, Angela Rich. Tredje invändigt för 1, Tombow Moneymaker. Andra utvändigt har nummer 11, Malin Sisu. Tredje utvändigt 5, Wildcat. Längre ner som 4 i andra spår 13, Lotti Palema. Allra sist i andra spår 12, Otro Banda. Varvet på 18,4 på ledande 7, Melby Dashing. Längre ner på innerspår som fjärde häst har vi nummer 8, Adriana Chip. Femte invändigt för 10, Quantum Athena. Sist på innerspår 6, Google. De är ute på slutrundan, drygt 900 meter kvar. Nummer 7, Melby Dashing i ledningen. Först i andra spår 4, Time to Say. Rygg på ledaren följer 9, Angela Rich. Andra utvändigt har 11, Malin Sisu. Tredje invändigt 1, Tombow Moneymaker. Tredje utvändigt 5, Wildcat. Fjärde invändigt 8, Adriana Chip. Fjärde utvändigt 13, Lotti Palema. 1500 meter, kilometer tid 17,9. Då avancerar nummer 11, Malin Sisu, upp utvändigt ledande 7, Melby Dashing, när vi går in i slutsvängen från kön också. Nummer 5, Wildcat, som är framme som 4 i spåren, provar 13, Lotti Palema, som nu är framme som 6a. Vi har om drygt 300 meter ifrån mål i dagens avslutande lopp. I längdens ledning där framme Björn Goop och nummer 7, Melby Dashing. Har 11, Malin Sisu på utsidan, i rygg på ledaren 9, Angela Rich. Jag provar i vida spår 13, Lotti Palema. Ännu längre ut nummer 12, Otro Banda. Men det är 7, Melby Dashing som rycker där framme. Björn Goop kommer att avsluta den här dagen. Han sitter bakom Melby Dashing.
Resultat lopp 12 V3-3 triolopp storlopp. Här segrade nummer 7 Melby Dashing och Björn Goop. Tvåa blev 9 Angela Rich, Jörgen Sjönesson. Trea nummer 12 Otro Banda, Peter Untersteiner. Ordningsföljd 7, 9, 12. Segrande Melby Dashing är uppförd av Melby Gård AB Malmö som också äger det. Björn Goop som tränar och kör. Vi hälsar ägarna välkommen fram till prisutdelningen ner till vinnarcirkeln för sista gången idag. Varsågoda. Melby Dashing avslutar. Gratulerar Björn. Tack så mycket Kristoffer. Hade du det på känn? Ja, hon var ju jättebra sist och även näst sist, eller tredje starten sen, då var hon också jättebra. Så att hon har visat ändå att hon har kapaciteten, så att jag hade väl lite förhoppningar även om läget kanske inte var absolut bästa. Hon har tagit flera segrar nu, kan man vänta ännu mera? Jag hoppas det. Jag tycker hon har varit, ja, liksom fungerat bra nu och utvecklingen kommer och självförtroendet stiger, då blir hon bättre. Nöjd med dagen i övrigt? Ja, det är i och för sig varit, vad heter det, first loser i flera lopp har jag varit. Så att, men jag är nöjd, jag tycker alla hästarna har gått bra lopp. Liksom har tvåa i tre V75-lopp och de har gjort kanonbra prestationer. Så att jag är nöjd, det har varit en trevlig dag. Stort grattis. Tack. Björn Goop avslutar dagen med Melby Dashing. Här kommer då dagens sista segerdefilering. Nummer 7, Melby Dashing, tränad och körd av Björn Goop. Spelsiffror lopp 12 är segrade nummer 7 Melby Dashing och Björn Goop för en